Inte nummer 12, Preludio As. Körsensändring 9 Missing the Blues körs av Anders Fanstedt. De 11 ekipagen har 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet till V64:ans femte avdelning. Invändigt försöker ett Neptunus Face att försvara ledningen. Här kommer nummer 3 Robin Hood B och 5 Last North Star. 3 Robin Hood B tar ledningen med 5 Last North Star på utsidan. Där bakom följer 4 Regina Degg. Diskvalificerad nummer 6 Adam Stor Mikko Aho. Nummer 4 Regina Degley Day finns i rygg på ledande 3 Robin Hood B som är på väg upp för 500 meters passeringen. Halvvarvet på 10,0. Andra utvändigt 8 Super Bull. Tredje invändigt har nummer 1 Neptunus Face. Tredje utvändigt 10 Anton K. Fjärde invändigt 2 Bennett. Fjärde utvändigt 7 Quantum Gliding. Sist i andra spår 11 Maya BB. Där har ni fältet när vi strax går ut på den sista bort till långsidan med nummer 3 Robin Hood B. Andrans favoriten i ledningen. Favoriten 5 Lass North Star vandrar först i andra spår i rygg på ledaren 4 Regina Degley Day. Andra utvändigt för 8 Super Bull. Tredje invändigt 1 Neptunus Face. Tredje utvändigt 10 Anton K. Varvet på 12,2. Strax in i slutsvängen nummer 3 Robin Hood B leder. Har nu 500 meter kvar. 5 Last North Star vandrar där utvändigt. Då provar 8 Super Bull via tredje spår. Vi har om 300 meter ifrån mål lite drygt. Med nummer 3 Robin Hood B ledningen. Här kommer nummer 8 Super Bull snabbt i tredje spår och tar över vid upploppets början. Nummer 8 Super Bull leder för Kristoffer Eriksson. De försöker bakifrån långt ut ett Neptunus Face. Men det är helt klart här med mindre än 100 meter kvar. Kristoffer Eriksson vinner med Super Bull. Resultat till lopp 8 V645, dagens dubbel 1 V43, Mölndalspostens lopp. Här segrade nummer 8 Super Bull och Kristoffer Eriksson. 2 blev 7 Quantum Gliding, Flemming Jensen 3 blev nummer 2 Bennett, Konrad Luga och är ordningsföljd 8-7-2. Segrande Super Bull är uppfödd i Italien, ägd av Mauro Prospero i Italien, tränad av Jerry Riordan och körd av Kristoffer Eriksson. Vi gratulerar både Jerry Riordan och Kristoffer Eriksson till andra kvällssegern här på Åby ikväll. Och lämna ner till vinnarcirkeln, det är dags för prisutdelning. Varsågoda. Gratulerar. Tack så bra. Har du blivit bättre på engelska efter att du började köra åt Jerry Riordan? Ja, väldigt. Det är en bra övning. Vad säger han i förloppen? Nej, men han säger inte så mycket, så att man får lägga upp det som man tycker. Och hur tänkte du lägga upp det här loppet på förhand?
När man springer kring rätt så mycket neråt i svängarna ju, så att man ville ha en rätt så bra position från början ju. Sen sprang han mycket rakare idag än han gjorde den gången jag körde senast, så att idag var det inga större bekymmer. Hur kändes det runt sista sväng där? Jag kändes väldigt stark hela tiden, så att det var mer att man skulle komma runt svängen och inte tappa allt för mycket fart. Men idag så gick det att köra på han hela vägen, så att det var mest att behålla i. 11,8 och 145 000 på sig. Det går fort. Ja, precis. Nej, men det är fina förutsättningar också. Att, fin bana och bra väder, och banan är ju perfekt skick. Dubbel, så här långt va? Än så länge. Vi har två chanser kvar, så vi kan hoppas att vi kan ta någon seger till. Fyrlingar var snyggt. Det var snyggt, ja. Grattis. Tack. Kristoffer Eriksson, Jerry Ryan, Super Bull. Här kommer segerflering i lopp 8, Mölndalspostens lopp. Det var V64-5 och dagens dubbel 1. Nummer 8, Super Bull, tränad av Jerry Riordan, körd av Kristoffer Eriksson.